Efter några tuffa veckor på hemmaplan är det dags för HV71 att ges ut i Europa. I år ska laget åka till Mannheim för en fyrlagsturnering med Sparta Prag, Genève Servette och Adler Mannheim. Och efter två raka förluster på hemmaplan vill laget inte bara ha med sig bra spel och en trevlig vecka hem till Sverige. Ett par segrar är viktigt för självförtroendet. Onsdag morgon och en lång dag väntar för HV71. Planet till Frankfurt går tidigt från Göteborg. Framme i Tyskland och incheckning på Dorint Hotel i Mannheim. Strax ska laget åka till SAP Arena för den första matchen mot det tyska värdlaget. Det är alltid kul att få åka iväg och bo på hotell tillsammans och käka måltider tillsammans. Det är liksom det är ett tecken på att säsongen närmar sig och det är ju en skön känsla. Så att det är alltid kul att vara iväg med grabbarna så här på en liten, speciellt i ett annat land och få se lite nya saker. Så här. Efter förluster mot Frölunda och Malmö i de två inledande träningsmatcherna vill gärna laget ha med sig en seger. Stefan Lillis Lund trycker mycket på attityd i sitt snack till laget innan matchen. Attityden till de här matcherna, till skillnad kanske till de föregående matcherna mot Malmö och Frölunda som har lite mer förberedsmatcher, så är det här tävlingsmatcher. Vi har powerplay, vi har boxplay. Vi kommer att se till och coacha allt vad vi kan för att vinna de här matcherna. Det är viktigt att ni agerar, att ni visar varför ni har kommit hit, varför vi har valt ut er. Så att det gäller att inte tänka för mycket, men jag har fyra punkter här som är ur våran spelidé. Vi börjar med att du linear upp till höger om du är på höger cirkel. Sen rabbar in dem som du tredje nypa och jag låser insidan. Så står jag på ute på vänsterkanten om du tänker på vänster cirkel. Så börjar vi så. Sen kan vi bygga på om vi känner att... Men för se hur det känns. Alltså, så hur det känns i tekningen. Alltså, jag har vinner tekningen. Ja. Rullar du på i början, då kan vi flippa upp. Men jag vill gärna att vi har en chans att vinna på om vi torska till. Vi ska vinna Skåne. Kom igen nu. One time is it! Kom igen, boy! HV71 fick en fin start när Kristoffer Törngren snappade upp en lös puck och kunde kallt sätta 1-0 till HV71. Tyska Mannheim, som är kända för ett rivigt och tufft spel, spelade fysiskt och kunde kvittera innan första perioden var över. Jag tror ni har svarat själva. Har ni märkt att när vi vet sluta pucken, när vi vill är aktiva, då har vi dem där. Jag tycker att många av de här sakerna vi pratade om innan. Jag tycker det är bra attityd, jag tycker det är bra kamp. Vi kan bli ännu mer elaka där ute i närkamper, ännu mer starka. Jag tycker många saker är bra, så fortsätt där. Jag tycker det är bra också att vi hör lite röster i båset ute där på isen. För det behövs, att ingen blir överraskad när de rusar på. I den andra perioden tog Mannheim över spelet. Och storspelande Jonas Gunnarsson höll kvar HV71 i matchen, men fick släppa en puck förbi sig. Utan så mycket så är det något som inte har en jävla maxåkning än, kan jag säga, i de här åkvägarna när vi ska ha pucken. Det måste vi göra mycket mer och oftare. Och ta den åkningen! Ni kan inte få pucken, men någon annan jävel blir uppe. HV71 kom ut med en hetare attityd i den tredje perioden och fick med sig några numerära överlägen. Det gav utdelning och laget kunde både kvittera och ta ledningen i powerplay. Linus Sandins 3-2 blev också avgörande och HV71 kunde inkassera säsongens första seger. Så att otroligt få mål i powerplay. Jag vet inte när det hände förr, men riktigt, riktigt skönt. Bra seger! Bra.
oavsett om det är träningsmatch eller inte, så är det, vill man ju vinna. Så att, och som jag sa, så blir det en extra skön känsla också efter matchen och dagen efter matchen. Och det är, liksom, det är lite en härligare tillvaro när man vinner, även fast det är matchbilden man utvärderar sen. Torsdag morgon och spelled idag för HV71. Då hade tränarstaben planerat in en hel del möten för spelarna. Först höll Magnus Karlsson en samling om kravställan i ett lag. Som jag hade här med kravställan och alltså när man får kritik. Så länge man inte, om man är frustrerad själv och tar ut det på någon annan. Kanske någon som är liksom lägre i hierarkin eller som yngre. Det är liksom ett jävla dåligt beteende. Men alltså om man säger till någon och ställer krav, för det känns som en himla bra grupp, alltså alla gillar varandra. Liksom. Det är ju, egentligen är det ju bara schysst, liksom. För du försöker ju hjälpa din kompis och dig själv. Liksom. Jag tänkte bli på mig själv på en träning, liksom. Då, det var när man skulle ta sig in på kassan och så mötte jag en person som jag liksom, kanske tycker lite extra bra om. Och så, liksom, jag är för snäll mot honom, liksom. Jag ger honom en för enkel väg in. Liksom. Och då tänker jag så här, det är inte att vara snäll mot honom, det är tvärtom. Han blir inte bättre av det. Vi går igenom lite grann som grupp vad vi behöver förbättra och vad vi tycker att vi har gjort bra och hur vi ska göra för att ta nästa steg tillsammans och inte bli alltid för bekväma i det här att man ska tycka om varandra hela tiden, utan vi vill ju, det är lätt att säga att man vill ha högt i tak, men det är desto svårare att sen ställa någon annan mot väggen liksom, eller ställa krav på varandra inom laget, för man vill ju visst som tyckte man ville vara polare med alla i laget sådär, så att vi har väl pratat lite grann genom det och hur vi ska få högt i tak helt enkelt och bryta ner det lite grann tillsammans, så att jag tycker det är väldigt bra att man har det som grupp och man kommer överens om vissa saker och ting och så att alla vet vad som gäller och alla är ombord på liksom samma båt, så att det inte blir några konstigheter sen när vi vill ställa krav på varandra under matcher och under träningar och sådana saker, så att det är bra. Efter Magnus Karlssons möte var det dags för powerplay-formationerna att samlas och gå igenom de klipp som Jonas Holmström valt ut. Om du kan vara lite tätare, att du blir lite mer hot. Och därifrån kan du sen in hota, ta tillbaka. För går du in och hotar här så kommer de kastas över. Och då kommer Erik, då kommer han här. Och då kan det komma upp för ett skott. Men så länge du är passiv, tar emot, backar, väntar, då kommer de över lugnt och fint. Håller du med om det? Ja. Håller ni andra med om det också? Jag var lite sådär. Jag tycker vi får börja med att jaga mycket och börja om mycket. Vi hade lite strul med vina teckningar och sådär, så vi får börja med att hämta pucken där och försöka läsa det på så sätt. Vi hade väl något spel där och så gör vi någon bagge liksom, och det hjälper kanske om man känner att det studsar med lite grann. Men vi måste börja vinna de här första puckarna, så vi får börja med en attack och börja med att vara i zon så man kan skapa sig en bra känsla. Liksom. Det är där någonstans jag tycker vi är just nu, att vi förlorar lite väl mycket dueller och puckar i början på powerplayen, och då blir det liksom ett hackigt spel, även fast vi i vissa fall löser det. Traditionsenligt när HV71 är på utlandsturnering är att vi låter en spelare ha en kamera under några dagar. Så även denna gången, och i år är det Erik Martinsson som fått uppdraget som han tagit på största allvar. Ja, jag får köra här inne framför toaletten. Jag får göra en presentation av mig själv här. Linus Fröberg ska bara förstöra hela tiden. Helt hopplös människa. Men i alla fall, här är jag, Erik Martinsson. Jag ska sköta den här GoPro-kameran som det heter under våra dagar i Tyskland. Och försöka bjuda på lite roliga saker bakom kulisserna. Och lite... Jaha, nu blev det mörkt. Jag försöker bjuda på lite roliga grejer bakom kulisserna som ni inte alltid får se. Så häng med! Tack, Yuki boy. Stor
Svampen har vi där. Lillsvampen har vi där. Hästuppfödaren Törnberg. Min rumskamrat Linus, han kommer ni få se mycket, mycket av under resans gång. Säg hej. Hej. Sen så har vi Oskarsund längst bak. Han är ju räven. Så han får fyra sätter. Har du några tips för hur man reser? Hur man reser? Ja. Jag har några tips. Hur man reser bekvämt? Man... Jag tar bort kameran. Nej, jag frågar. Nej, jag har ju bra svar. Typ... En bra serie. En bra serie? Ja. Det är ditt bästa tips. Det är ditt bästa tips. Ja, tack. Match mot Das Deutsche Meisters. Adler Mannheim. Jag ska bara filma lite ansikte efter vinsten. Ett smile. Jag vill ha ett smile från alla efter en vinst. Emil. Jag filmar lite ansikte. Så, nästa. Då har vi också. Fint, snyggt. Åh oh, jävla vad Rico, titta in i kameran. Ja, det är bra. Jag vill att ni två tittar in i kameran lite snabbt. Ni har inte varit med på mycket. Och så ler ni. Det är bra, snyggt. Smile, tack. Jag är på uttrycksfall. Jag samlar leende. Le. Där va. Snyggt. Ni två också. Ja, vi är vi håller där. Ja, vi då. Omklädningsrummet. Inte så stort. Ganska trångt faktiskt. Men det är väldigt mysigt måste jag säga. Kommer varandra tätt inpå. Det är gött. Så här är början av säsongen. Lär känna varandra riktigt bra. Jockeboy. God morgon. Vad tycker du om den tyska frukosten? Ja, men äggen är bra, bacon bra. Kaffekrema är behövligt på morgonen. Mm. Du äter väldigt mycket, stämmer det? Stor behöver mycket, mycket föda. Ja, du är en grov grabb alltså. Ja, själv då? Gillar du tyska maten? Ja, men jag tycker det är bra faktiskt. Frukosten är riktigt bra och sen så har varit spaghetti köttfärssås nu några dagar så det var kul med kanske carbonara ikväll. Men... Ja, för det är det enda du gör hemma också. Köttfärssås? Nej, faktiskt inte. Jag kör mycket andra avancerade grejer. Vad gör du då? Ja, sötpotatis, lite olika typer av soppor och lite allt möjligt. Ja, men det är gött. Ja. Käka på. Ja, vi hörs. Hej. Nu ska jag pranka folk. Vi tackar Erik Martinsson för rapporten ur sin resa till Mannheim och går vidare till fredagen som innebar ny match för HV71. Denna gången mot tjeckiska Sparta Prag. Och nu hade laget bytt Mannheim mot den tyska staden Heilbronn. Känner ni annars med hela spelsen? Det är mycket jag tänker på. Nej, det är det inte. Ja. Har ni något annat liksom, som ni typ, försöker med anpassning eller något som helst? Nej, alltså inget som är väl det om vi rullar ner. Om han som rullar, att han tar den och går här, då kan han hänga kvar lite på bortslut. Typ. Okay. Han glöms ofta bort. Ja. Alltså så man inte stressar in bara för att ta det på mål. Nej. Så häng kvar lite. Men så trean kan... Liksom, ja, men, ta den bakom, trean ligger den i en bra position här, går pucken upp så får han komma in. Men annars så håller han sig kvar, blir det press kan han slå tillbaka den, ja. Så är han ändå. Det är jättehärligt. Visst är det härligt? Ja, här. Vi slapp av. Ja. Vi slapp av. Slapp av.
tyska, geschlappen. Vad sa du? Ja, sett på bicken. Ja, stor bicken. Känns. Vad mer än ska man? Adamsäpple. På riktigt? Jävla tryck på grejerna idag, boys. Fortsätter vi vinna smålet här. Kom igen nu. What time is it? Återigen är det Kristoffer Törngren som visar vägen i inledningen av matchen och gör 1-0 till HV71. Ett par minuter senare är det David Gustafsson som ökar på ledningen och HV71 har 2-0 i paus. Det är väldigt svårt med de här reversen, för de kommer två man så tätt. Liksom. Ja, exakt. Du får undvika det. För det är liksom, kommer de en så är det lugnt. Ja. Liksom. Det är jobbsystemet är lite bättre. Ja. Gör de här en lite bättre. Bottensidan är ju hela tiden ledig. De kommer två man så här. Sen backar de hem och så är de tre man så här. Så bottensidan är ledig varje gång. Så de som fick den här upp och så Emil följer med oss. Kolla på teken, eller jag ramlar på teken. Då kommer du, så kommer jag bara in i mitten. I den andra perioden fick HV71 spela en hel del i boxplay. Men Hugo Alnefelt i HV-kassen storspelade. Istället för reducering av Sparta Prag kunde Oskar Sund göra 3-0 för HV71 och ge laget en fin ledning inför sista perioden. Matchen gick ner lite i tempo i sista perioden och Sparta Prag kunde reducera två gånger om. Men HV71 höll undan och laget kunde ta ytterligare en seger. Tillbaka i Mannheim och solen lyser över den tyska staden som fostrat storheter som Steffi Graf och Jochen Hecht. Den nygamle HV-backen Emil Johansson njuter av den drygt 30-gradiga värmen och trivs med att vara tillbaka i klubben han tidigare spenderat 4 säsonger i. Nej, jag tycker det är jättekul. Lite större rinkar och kan använda min skridskoåkning mer och så vidare. Så jag tycker det är fruktansvärt kul att vara tillbaka. Hur har den första tiden i HV varit för idag? Ja, men det är som jag sa innan, det har varit liksom, ja, men det är lärorikt också. Man har tränare som vill ens bästa och försöker utveckla hela tiden och ligger på en. Och tycker att det, ja, men det känns inspirerande varje dag att komma ner till hallen och roligt att komma ner och man känner att det är ett go i laget. Så det är inget negativt att säga om den första tiden. Ja, precis. Det är bara att hålla dem på. Då går de 2 forwards. Till skillnad från mannen så kommer de hålla sin center i mitten. Utifrån han går och sen är mer låst i mitten. Så han utgår därifrån så det kommer vara mer chans på kanten. Och hitta utspelaren i mitten. Och sen när han, om de sätter upp så att vi tar fart med pucken så vi inte bara passar ut till en gubbe där vi kommer ut press, så samma press. Men tar upp pucken så ska vi slå killen med passning. Ja, så vi inte står bakom oss och ut i hörnet. Och så har han samma läge. Ja. Samma läge än där igen. Jag tar upp och kunde. Jag tycker de här dagarna har varit väldigt positiva ändå. Skönt att vinna lite matcher. Och tycker vi har fått fram mer vårt spel mer efter varje period och efter varje match. Så det har bara varit roliga dagar faktiskt. Vad är det ni har utvecklat i ett spel? Nej, men det är ju små detaljer och vi vet ju liksom vad vi ska göra, men det är mycket med pressspelet och forecheck och backcheck och gap control och så vidare som tycker det börjar sättas bättre och bättre, så det är bara lite finjustering.
Det har blivit lördag och resan närmar sig slutet. Kvar är bara matchen mot Servett. Emil Johansson och Axel Holmström och de andra laddar upp i omklädningsrummet. Och sen står på sargen back upp i mitten. Så byter Ben sån här. Exakt, och så upp i mitten. Så på höger så går, tar du insida. Så står jag ute. Lämnat den här hallen utan seger. Borta från början. Ni som får förtroende att börja här nu. Se till att sätta tonen direkt. Och visa så vi kan följa upp med den typ av byten hela tiden. Så trycker vi ner de här svejtjarna gubbar. Kör vi här nu boys. Återigen kom HV71 ut starkt. Skapade mycket chanser, men denna gången inga mål. Viktigt nummer ett, att vi håller oss disciplinerade. Håller igen allting, håller klubban på isen. De här domarna, vi kan inte riktigt lita på vad de är tjänsteman som de letar efter. Utan full förlåtningen, ligg nära, släck dem med klubban på isen hela tiden. Tycker att vi hade ett bra grepp i mitten av perioden. Vi spelar riktigt bra 5 mot 5. Sen ger vi dem lite luft när de får komma in i 3 mot 5. Eller 5 mot 3. 5 mot 4. Men håll disciplinen. Blir det något rummet, för de har ju några tydligen som piper efter beslutet. Gå dit alla 5. Gå dit alla 5. Gäller framför Gunnar. Viktigt. Gäller också framför deras kassa att inte lämna någon där. Utan då går vi dit, släcker branden direkt. Så att vi står upp för varandra ifall någonting händer. I den andra perioden får HV71 chansen i powerplay, något som varit framgångsrikt under turneringen. Martin Törnberg får pucken och skjuter från offensiv blå linje och pucken letar sig in. 1-0 till HV71. Tredje perioden bjuder inte på speciellt mycket chanser. Jonas Gunnarsson följer upp Hugo Alnefelts fina match dagen innan och står för en strålande insats. HV71 lyckas hantera Servets försök att kvittera och vinner tack vare Törnbergs mål i den andra perioden. Turneringen och resan till Mannheim är slut. Och det blev en framgångsrik historia för HV71. Tre raka segrar, flera mål i powerplay och bra spel både defensivt och offensivt. Nu packar laget ihop sina hockeytrunkar och åker hem till Sverige för den sista uppladdningen inför SHL-premiären.